om du bara visste vad jag har i väskan. Oj. Då skulle du kanske inte fråga. Men gud, vad har du i väskan? Massa cash! Gunilla Persson! Välkommen hit! Tack så hjärtligt. Det här är Gunilla Persson, allas vår Hollywoodfru. Förutom att modella har hon varit programledare för sitt alldeles egna program, The Gunilla Show. Q&A, här går vi alltid rakt på sak. Och jag tänker att vi ska börja med avsluta låten. Det kommer vara så att jag börjar en mellorelaterad låt. Så får du avsluta meningen. Det är dags att börja tänka om. Vet du vad? Jag vet inte vad artisterna heter. Jag vet inte om något om deras sånger under årens lopp. Men du, Gunilla, då tänker jag att vi går raskt över på rakt på sak. Okej, här ska du istället få avsluta min lite mer privata mening. Mitt dyraste köp är? Diamanthalsband. Vad kostade det? $25,000. På min senaste dejt? Oj, ja, det var faktiskt någon som jag högg huvudet av. Ett avhugget huvud, det här har jag missat. Det är på grund av att fotografen som tog bilden fick inte med hans huvud, för han är väldigt lång. Han är över 2 meter lång. Har fantastisk kropp. Alltså han är så in shape. Men är det någon du har träffat fler gånger? Eller? Ja, 10-12 gånger. Oj, det låter lite seriöst. Från hans sida är det det. Ja. Alltså, jag har inte blivit kär. Jag vill bli kär. Alltså, jag ser fram emot den dagen då jag är riktigt kär. Mm. När ingen ser på brukar jag... Nej, jag kommer inte på någonting. Nej. Vissa säger så här, sjunga i duschen. Det får folk gärna höra på. Så vad vill du hålla privat? Jag tror att väldigt få människor känner mig. Vilka känner dig? Det är mina absolut närmaste vänner och Erika. Mm. Vad ni inte vet är ju hemligheter. Nu blev jag nyfiken, och jag gissar många till. Ja, det är mycket som kommer att avslöjas i min bok. Hur var det att skriva boken? Det är väldigt, väldigt känslostormigt. Ibland så orkar man inte mer helt enkelt. Man måste gå ifrån. Mm. Vilket kapitel var tuffast? Ja, det är det om Erikas far. Men det finns ett sånt kapitel. Ja. Ja, jag vet att du inte vill prata om det. Så därför släpper vi och så går vi vidare. Jag grät senast. Ganska nyligen då både Erika och jag var väldigt sjuka. Jag trodde jag skulle dö. Jag låg och kräktes och var väldigt, väldigt förkyld och kunde knappast andas. Och då är det klart att tårarna rinner. Det här kanske blir en nästan ledande fråga apropå det vi pratade om nyss. Men jag var mest nära döden när... När huset brann. Hade jag inte utav Guds försyn och Guds beskydd vaknat utav mig själv så hade jag dött utav röken som kommer från branden. Det är det man dör av. Mm. Men jag vaknade och vi lyckades ta oss ut. Så jag kan inte tänka mig en annan gång då jag var närmare döden. Mm. Tack snälla Gunilla. Fint att du öppnar upp så mycket om allt möjligt. Nu en sista grej som jag tänker att jag ska utmana dig lite. Du, Gunilla Persson, ska ta fram den här. För jag har ordnat en liten grej till dig. När vi träffades på pressträffen för Melodifestivalen så berättade ju du för mig att du var lite sugen på karar. Så då har jag gjort en liten egen typ Tinder-grej åt dig här. Mm. Så det kommer komma upp män som jag tänker att du ska få swipa. Vem har vi framför oss där? Jag vet inte vem han är, men han är ingen för mig i alla fall. Om jag säger så här, Zlatan Ibrahimovic. Ja. Oh. Zlatan? Mm, är han det Zlatan? Ja. Gud, sådant. Då tar jag tillbaka det, för han vore verkligen någonting för mig. Ja, härligt. Då var jag det tror att vi har faktiskt lite liknande personlighet. Jag har hört att att Zlatan liknar mig. Han ser bekant ut, men jag vet inte vem han är. Nej, Benjamin Ingrosso. Ja, det är ju Biancas bror, eller hur? Precis. Mm. Och han är väl för ung för mig. Jag är inte den som är den. Jag tror att ålder har ingen siffra. Eller vad är det man säger? Men i det här fallet tror jag att jag swipar vänster. Ja. Vet du vem det är? Nej, han spelar fotboll. Jaha, ja, jag är inte så insatt i sport.
sportkillar och vad, alltså det, jag vet inget om dem egentligen. Nej, nej. Zlatan vet jag vem det är, men det här vet jag inte vem nej. Det är. John Guidetti, vad swipar du på han då? Jag vet inte, alltså, det kan ju finnas potential där. Så jag swipar höger. Ja, det här är också ett bekant ansikte, men jag vet inte vem han är. Nej, Harry Styles. Åh, god. Nu ser jag ju att det är han. Oj, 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 oj. Självklart skulle jag vilja vara ihop med honom. Känner du igen den där mannen? Nej, jag känner inte igen honom. Känner du igen Per Lernström? Nej. Nej, han leder Idol, bland annat. Jag tror vänster. Men, inte alltså? Inte alls. Nej, inte jag alls. Har alldeles för många unga på min lista nu. Ja. Så jag tar här, ja, jag tar Harry Styles. Ja, jag förstår. Om jag ska ha en ung kille. Har du något sånt, någon gräns när det kommer till ålder? Nej, alltså jag säger mellan 18 och 100. Nej, det säger jag inte. Absolut inte. Mellan 45 och 100. Ja. Ja. Han känner du igen. Ja, Leonardo DiCaprio. Ja. Honom definitivt. 100% skulle man ju vilja känna honom. Åh nej. Donald Trump. Nej. Nej, men han är ju redan gift. Det är ju han, vad heter han, från Norrköping. Mm. Det kommer. Johan. Säg vad han heter. Joakim Lundell. Ja, Joakim Lundell. Ja. Ja. Om han inte vore gift, men nu är han det så då får vi ta vänster. Ja, det är bra. Du är snäll du. Här var ju otroligt. Vi skulle tagit fler. Ja, det var roligt. Det var faktiskt väldigt roligt. Tack snälla Gunilla för att du tog dig hit. Och vi ses igen i nästa video. Hej då! Hej då! Snyggt. Ja, det gick bra. Ja, kändes det bra för dig? Ja, det gick jättebra. Ja. Var det någonting du kände att jag missade? Nej, bara ta bild på mig här. Ja.